Välkomna tillbaka. Ja, ni ska få möta en person som har blivit generalsekreterare för Röda Korset. Men jag skulle vilja börja i en annan ände. 2015 satt samma person här och stod då mitt i flyktingkrisen, som det kallades för. Sverige tog 2015 emot drygt 160 000 flyktingar. Och det var Migrationsverket som skulle hantera de här första akuta problemen. Välkommen hit, Anders Danielsson som Alltså ny, sen fyra månader får man ändå säga en ny generalsekreterare på Röda Korset. Tack så mycket. Jag har så tydligt minna av när du var här. Vi pratade om det där ute, det har du också. För att mm. Det var en annan gäst som jag hade innan du kom in i min soffa. Och det var Kjell Bergqvist, skådespelare, som hade varit nästan rasande över hur Migrationsverket behandlade flyktingar. De hade ingenstans att sova. De fick sova på golvet. De behandlades, tyckte han, väldigt illa. Mm. Och, eh, han satt först och pratade om det, och sen så intervjuade jag dig. Och jag ska visa, innan du får kommentera det här, vad du sa den gången. för Du blev riktigt upprörd, eftersom det här också handlade om din personal. Man kan jämföra med en akutmottagning på ett sjukhus. Det kommer väldigt många samtidigt och vi jobbar dygnet runt. Jag har själv legat på golvet på mottag i ett sjukhus med mina barn för många år sedan. Det får man acceptera. Vi gör vårt absolut bästa. Men den här bilden får ju inte betyda att så ser det ut överallt och över hela tiden. Det tycker jag är väldigt orättvist. Men, för du, har varit, du är rätt upprörd över den här kritiken. Du har sett dina medarbetare jobba, har du sagt, dygnet runt för att försöka. Alltså jag, jag är inte särskilt upprörd, men jag, min personal är väldigt upprörd. Mm. Och Jag är min personals första och främsta beskyddare. Mm. Det är jag som representerar myndigheten. Jag ser hur de jobbar. Jag var på Stockholms samtal igår, jag var på Stockholms samtal idag, jag var på Stockholms i lördag och pratade med min personal. Vad säger jag, de då, din personal? Ja, de är också upprörda såklart. Vi gör så mycket vi kan. Mm, det var en exceptionell tid. Mm. Det det. Vad, vad tänker du? Du säger att du inte är upprörd. Jag tycker du var, för att vara en tjänsteman, var du väldigt upprörd. Jo, det är klart att jag var, men Kjell Bergqvist då vi, vi fick ju tillfälle att träffas efter ja, den här Ja, han satt ju här och lyssnade ja. på dig. Och vad sa han till dig när ni möttes? Nej, men vi satt oss nere. Jag sa så här till Kjell Bergqvist, men Kjell, du är lika gamla. Jag är en stor hundra av dig i film. Kan vi titta och prata en stund? Så redde vi ut detta? Och jag erbjöd honom att komma och besöka oss. Och det antog han och han åkte mer till våra mottagningsenheter i Västra Götaland. Jag tror han även var på ett asylboende. Och han var om ursäkt. Mm. Och kanske skickade ett sms till mig och han verkligen om ursäkt. Och jag publicerade det på vårt intranät. Och vi har fortfarande kontakt med varandra, Kjell mm. och jag. talade med honom på sms och sen för en vecka sedan. Mm. Så det var jättebra. Mm. För det var ju en exceptionell situation. Ett läge som, som Sverige knappt har upplevt tidigare. Vi hade ju en stor flyktingvåg efter Bosnienkrisen, men det här var ju ännu större. De här dygnen, den här tiden... för det var både jagad av media och sen var det ju massor med andra saker som skulle hanteras samtidigt. Vad minns du av det här kaoset tydligast? Ja, alltså... Man glömmer, glömmer liksom bort åren innan, det började egentligen hösten 12. Då tog våra boenden slut. Vi hade ju 30 000 platser i Sverige som Migrationsverket hade långa kontrakt på. Då de hösten 12. Och efter det var vi tvungna att skaffa tillfälliga boenden som det kallas. Upphandlade tillfälliga boenden. Och då talar vi liksom över, över perioden på flera hundratusen platser. Sen eskalerade detta hösten 12. Vi visste ju att flyktingsituationen var som den var. Vi visste att det var stort tryck mot Europa. Men i Tyskland stannade liksom nästan alla upp, för tyskarna återskickade inte folk enligt Dublinförordningen. Så här, så, kallade Dublin så vi gjorde en felbedömning den sommaren 2015. Ja. Med den information vi i alla fall hade. det var ingen vi, Migrationsverket. Mm. Det var heller ingen annan som sa någonting, Varken Internationella röda korset mm. eller UNHCR. Man, man trodde att det skulle stanna upp någonstans. Men det gick ju väldigt, väldigt fort och det är klart att vi stod på tårna. Vi hade beredskapsplaner, jag tror det var upp till 4000 i veckan, att ta emot 4000 i veckan. Idag så kommer det 500 i månaden, som mm. man ska i alla fall få någon... Eller 500 i veckan, så man ska i alla fall, alla, kunna någonting att jämföra med. Men det blev som mest 10 000 i veckan. Och vi, Vad vi jagade, vad vi sa, ingen ska lämnas på gatan. Alla ska ha tak över huvudet. Och det innebar att vi fick ju... Vi fick bli... Se till att registreringssystemet blev så enkelt som möjligt. Vi var tvungna att registrera dem men vi kunde inte göra allting. Ingen fick liksom bara försvinna i landet. På den tiden, alltså före 12-13 november det året så hade vi ingen fungerande gränskontroll. Utan det kom ju många människor till Sverige som stack vidare till Norge, mm. stack vidare till Finland. Hela Europa såg ut som så Man bara vinkade igenom, bokstavligen talat vinkade igenom människor. Folk gick upp på motorvägen i Danmark. Alltså, enligt alla överenskommelser så ska det första landet göra sitt. Och så blev det en, en löpeld. Och Sverige var ju en slutdestination. Det ligger ju så, så till också. Men som vi sa internt, vi fixar detta. Och jag tycker, jag tycker det var fantastiskt arbete. Självklart av Migrationsverket, men också av alla andra som ställde upp. Men hur mådde korset. du personligen? För du fick ändå vara den som stod där i stormen och tog emot All den kritik som, som ja. kom samtidigt. I den här... ja, vi fick kritik både för det ena och det andra. Ja. Ja, men jag mådde, väl, jag mådde rätt så bra. Alltså jo, vi var ett starkt gäng. gäng vi höll mm. ihop. Och det blir ju så att man, man, blir, man bildar ett väldigt starkt team. Och mm. vi, vi sparar varandra och entusiasmerar varandra. Och vi, höll, stärkte varandra vi stärkte varandra i den här krisen. Och det blir ju ofta så när, det blir, när man blir väldigt utsatt så blir det många gånger lättare att fatta beslut Många gånger lättare för genomslag för saker och få genomslag. Mm. Det är inte så ofta... Jag har intervjuat många tjänstemän i din ställning. och Det är inte så ofta man ser det engagemanget som du hade. Alltså att någon Nej. som blir förbannad, för det tyckte jag att du blev. Mm. Och Det är ganska välgörande att se att det finns ett engagemang bakom utan. Men du Fick du kritik också för att du var för engagerad i din roll som generaldirektör? Oh ja, då ja, har jag fått. blivit kallad aktivist och allt möjligt. Mm. Och vi ska inte tala om allt som har kommit ut på nätet, hat och hot. Men migrationsfrågorna är väldigt polariserade och har alltid varit. Migrationsverket... Antingen så stod vi upp för massinvandring eller så stod vi upp för att Sverige förde en inhuman asylpolitik. Och däremellan satt vi i tjänstemän. Mm som egentligen var lojalt och plikttroget följde av riksdagen beslutad lagstiftning. Extremt lojala mot Sveriges riksdag. Extremt lojala mot Sveriges regering. Saknade du stöd men, från regeringen? Ja, stundtal så tyckte jag att... Jag ska inte peka ut någon, men så tyckte Ty. inte jag att vi, vi fick den riktiga politiska uppbackningen. Utan vi fick vi fick ju många gånger själv förklara hur regelverket ser ut och vad mm. innebär asylrätten. Jag vet du hade att... behövt en minister som stod upp och sa att ja. är... regeringen har utfärdat det här. Ja, men alltså någonstans så handlar det om att vi är vi tjänstemän vi, vi mm. har ett uppdrag av, av samhället, av staten i demokratisk ordning. Mm. Det som är så märkligt är att det är den, den lagstiftning vi tillämpade då 2012, 13, 14, 15 det var en enig riksdag som beslutade den 2005. Mm. Som, som, som parlamentet såg ut vid den tiden. En enig riksdag. Att kommer du till Sverige och söker asyl så ska du få möjlighet att få din asylansökan prövad. Har du skyddsskäl ska du få stanna och du ska ta tas emot på ett värdigt sätt. Så var spelreglerna först. Mm. Det var ert uppdrag. Det var uppdrag. Och det måste vi tjänstemän förhålla oss till. Mm. Hur skulle det annars se ut om vi skulle vara godtyckliga? Så är det lätt att våra frågor... Väldigt många människor har åsikter om detta. Mm. Det är för många barn. och Varför får den stanna? och Varför får inte den stanna? för? Mm. Och det är ju svårt att många gånger hela tiden känna att det är inte många som dunkar en i ryggen precis. Mm. Det finns alltid någon som har synpunkter på vad vi gör. Mm. Till skillnad från polisen. Eller från Säkerhetspolisen, där jag var chef i många år. Där finns liksom en, jo, men Vi gillar ju inte terrorister. Det är väl bra att ni bekämpar terrorism. Vi gillar ju inte mördare. Det är väl bra att polisen jagar mördare. Eller tjuvar. Eller vad det nu är för någonting. Men just kring migrationsfrågorna så är det en stark spänning i samhället. Det finns väldigt många som har åsikter kring detta. Varför slutade du? Ja, många jag spekulerade skulle kring ja. det också, in allt du gjorde egentligen. Nej, alltså, jag... jag man sitter på ett som är sex år. Då var vi inne på mitt, slutet på mitt femte. Och det är klart att man måste se om sitt hus. Vad ska jag göra sen? Och visst kunde jag känna också att jag hade pendlat i många år veckopendlat mellan Stockholm och Malmö. Eh, ville jag ha någonting annat. Men det var inte så att jag gick ifrån Migrationsverket. Jag trivdes väldigt bra. de fantastiska medarbetare. Mm. Sen dök det här upp. Jag blev, deltog i en rekryteringsprocess och blev det namnet styrelsen ville ha. Och då, var klart att då funderar man. Ska jag nu ta detta? Och så tyckte jag, ja, varför inte? Innan vi går över Röda nya... Korset är en fantastisk organisation. Ja, innan du berättar saken. om ditt nya uppdrag mm. Undrar, är du be... skulle du säga att du är besviken på hur regeringen agerade? Nej. Nej. Jag, alltså jag, jag var själv tillskyndaren till gränskontrollen. Mm. Jag skrev till regeringen. Mm. Vilket också är märkligt för det är inte Migrationsverkets Nej. uppgift, är egentligen polisen som ansvar för allmän ordning och säkerhet. Men så var det i alla fall. Vi beskrev situationen. Att den reglerade invandringen fungerar inte längre. Dublinförordningen tillämpades inte. Och vi kan inte ha människor som kommer till landet och ingen aning om hur de tar vägen. Mm. Vi kunde inte fånga upp dem. Så Migrationsverkets uppdrag är inte att stå på centralstationen. Vårt uppdrag är att pröva ansökningar. Men nu gjorde vi det mm. för att så var situationen. Så att... Nej. Det, alltså jag förstår ju att hela, hela asylpaketet bygger på en gemensam europeisk politik. Gemensam asylpolitik. Och det bygger sin tur på solidaritet. Vi ställer upp för varandra. Alla förstår att Grekland och Italien inte kan ta emot alla heller. Men systemet brast mm. hösten 2015. Solidariteten brast. Det var ju Sverige, Tyskland, Österrike. Mm. Sen blev det mycket signalpolitik. Man viftar igenom, som vi uttrycker det, människor genom länderna. Och jag förstår ju att regeringen måste ju agera på det. Jag har absolut inga synpunkter på detta. Nu jobbar du för Röda Korset och är dess chef. Det är också en organisation som har ifrågasatts, som mm. har prövats. Det har en känd historia hur det pengar. Människor undrar kommer pengarna fram när man samlar in dem. Det har gått, kan jag tycka, in, nästan inflation i de här mm. både insamlingsgalor och organisationer. Hur ska du navigera i det här? För det gäller ju att människor förstår mm. och tror på att de här pengarna jag skänker kommer faktiskt fram till de som behöver dem. Om vi börjar den änden så finns det ju Svensk insamlingskontroll som mäter olika sorts tal, indextal, hur stor del av den skänkta hundralappen som går fram. Och Där ligger migra Migrationsverket, mm. Röda Korset, väldigt högt jämfört med motsvarande. Så det, det finns statistik på detta. Mm. Och även i den organisationen så gick det snett vid ja. ett tillfälle. Bland Men det, var en, en ja, det var en person, som, en kriminell person ska, som försvinnade. Ja. Mm. Men det skadade organisationen. skadade anseendet, Röda Korsets mm. emblem. Fruktansvärda skador. Mm. Men återigen, det handlar om en person. Ja, så är det. Och mm. det gäller att ha koll på grejerna. Det här, vad, är, vad ser du som... Det är ju nöd i världen på många ställen. Mm. och Det gäller ju att se var man ska gå in och hjälpa och när och så vidare. Hur ser det urvalet ut? Det görs ju analyser, såklart. Vi tar, om vi tänker på det internationella arbetet så är det ju... Alltså vi har symptomen ser ungefär kanon ut. Det är människor som flyr, helt enkelt. 65 miljoner. Men de flyr av olika skäl. Det är mycket fokus nu på krig. Alltså rent, Syrien pratar vi mycket om, Jemen, Afghanistan, Somalia men det finns också andra katastrofer som inträffar på jordklotet där Röda Korset, Röda Korsrörelsen gör fantastiska insatser. Det kan vara översvämningar, det kan vara jordbävningar, det kan vara tyfoner eller som nu i Östafrika, Afrikas horn där vi nu har Stor torka, brist på mat, där vi då kan göra någon, någon konkret insats för att ge folk vatten för dagen. Så en enkel sak som inte vi reflekterar över i Sverige, mm. men för, som är helt avgörande. Jag var själv nu i Uganda för ett par veckor sedan och där vi sätter upp Svenska Röda Korset tillsammans med tyska och österrikare sätter upp en vatten och sanitetsanläggning för 40 000 människor. Och det, det är ett riktigt, riktigt bra arbete. Mm. Du, din erfarenhet av den här enorma flyktingsituationen som var i Sverige, som var historisk kan man säga mm. i Sverige... Vilken nytta har du av den nu? För det är ju också Röda Korset arbetar ju nu med flyktingläger och hjälp till alla dessa människor som flyr. Var, hur kan du använda den erfarenheten? Alltså jag tror min erfarenhet är väl mest att jag har lång erfarenhet att vara chef och ledare. Röda Korset är ingen flyktingorganisation, vi är en humanitär organisation som hjälper utsatta människor av olika skäl. Vi talar om kriser, katastrofer men också krigssituationer. Vi finns på hela jordklotet. Vi är liksom neutrala, vi är opartiska och vi kan liksom hålla... Vi inriktar oss hela tiden på människor som, som får väldigt illa. Det är väl självklart att min tid på Migrationsverket, jag kan politiken, jag kan hur det fungerar, regelverkans ser ut, konventionsarbetet. Vi har också i mitt gamla arbete besökt ett antal flyktingläger både i Jordanien, i Libanon, mm. i Irak, i, i, i Turkiet. Alltså, någonstans kommer man väldigt nära detta. Och då, då är det ju intressant hur man behåller det här som du säger. Du, din uppgift är ju att ha lite helikopterperspektiv och se till mm. att organisationens arbete eh, sköts som det ska. Men samtidigt så... Är man ju bara människa? Hur ser man till att man inte tappar hoppet? För att Du har ju också varit ute och sett mm. saker, hur människor blir behandlade hur människor hanteras i krigssituationer och i nödsituationer. Jag ser Energin och hoppet det är det vi gör. Alltså det är det som gör näring. Jag mm. vet vilken fantastisk insats Röda Korset och många andra vill jag verkligen understryka. Rädda Barnen, Läkare Utan Gränser, UNHCR, Unicef... Som du själv sa, det är väldigt många organisationer som mm. jobbar. Och jag tror också att man kanske kan bilda allianser på ett annat sätt i framtiden. Men det är väl det som är drivkraften, att man ser när man ser hur utsatta människor kan vara och inte bara läser det i tidningen man kan vända blad. De möter dem verkligen i livet. Då tror jag att det här vill jag jobba för, det här vill jag kunna, vill jag kunna bidra med så att skapa en, en bättre värld. Mm. Det är någonstans det, det handlar om. Jag ska inte ta på mig någon jättestor uppgift nu, inte det jag säger, men för mig personligen så är det väldigt starkt för mig i alla fall att kunna se orättvisorna och kunna arbeta för att minska klyftorna som finns i världen. Har du med dig det här engagemanget sen långt tillbaka i tiden? Ja, det får nog en psykolog svara på. Men jag självklart finns det någonting i en. Finns det någonting du har upplevt som partners? gör... Ja, ja. Det har ingen exakt händelse, men liksom rättvisa är viktigt för mig. Mm. Att kunna bidra och hjälpa andra. Människor. Det humanitära har nu alltid legat väldigt varmt om mitt hjärta. Mm. Jag tänker också på en person jag hade här som var nere under Ebola-krisen och berättade. Hans uppgift var ju att se till att det här arbetet organiserades på rätt sätt. och arbetade väldigt nära döden, kom hem och... Fortsatt i sitt liv här och sen kom smällen. Mm. Att man inte riktigt kanske förstår om man kommer från ett land som Sverige vad det här gör med dina medarbetare som är mm. ute och människor. Hur väl tar man hand om folk som kommer hem som har varit ute och jobbat mitt i de här situationerna? Jo, vi har ju särskilda program för det. Självklart ingen lämnas åt sidan. Och så är ju Sverige en del av hela Röda Kors-rörelsen. Det är många som jobbar för Internationella röda kors-kommittén som har sina i briefingprogram och sina stödjande åtgärder. Men du pekar på en väldigt viktig fråga såklart, och att de händer omhänderta människor. Först utbilda dem, mm. se till att de har en koppling hem under tiden man är ute som delegat. Och sen när man kommer hem, att man tar som hand. Och det, är, det, är en, det är en oerhört viktig uppgift. Mm. Så att de inte slits ut, för de behöver ju um, ja. arbeta vidare. Ja, för och få att komma hem mellanåt och mm. Så, jo, det är extremt viktigt. Mm. Det är klart att det här sliter människor, inte bara rent fysiskt utan också mentalt att liksom jobba med de här utsatta människorna. Eh, höra vittnesmål om människor som har varit i Aleppo som har varit i, i sönderskjutna byar i Syrien. Mm. och så vidare. Det är klart att det påverkar oss. människor. Vad gör du själv på fritiden för att släppa tanken på allt detta? Ja, så jag, jag springer mycket. Det väl, du springer mycket. Jag springer, på, mycket. Ja. springer från, från frågan så... Du är och från, springer? Alltså jag ja, springer. jag springer mycket. Och det är väl, man får väl hitta sin egen mm. nisch. Rensa huvudet. huvudet. Ut och springa, skingra liksom, tankarna, läsa. Äntligen försöka vara precis som vilka människor som helst. Jag tror inte man ska konstra till det. Men arbetsplatsen är ju viktig. Där förenas vi, där delar vi mm. vi kan prata med varandra. Dela erfarenheter, men också i viss mån dela sorg. För det är klart, det är mycket mm. att som vi får uppleva. Mm. Lycka till i ditt nya jobb som generalsekreterare för Röda Korset. Mm, tack. Tack ska du för att du kom hit, Anders Danielsson. Vi ska...